Ett B-körkort ger dig idag rätt att köra en personbil med totalvikt av högst 3,5 ton och lättlastbil samt enbart ett lätt släpfordon som är kopplat till en sådan bil. Vad är då ett lätt släpfordon? Tittar vi noggrant så ser vi att det är två kriterier. Det är lätt och det är ett släpfordon. Då ska vi titta vad ett släpfordon är. Det är något som kopplas bakom ett motorfordon och är anpassat för last eller passagerare. Det här innebär att det som kallas efterfordon inte är släpfordon. Det är lite av ett specialfall eftersom det är saker som inte är till för last, exempelvis en skylift, en större kompressor eller sådana saker. De får man också generellt sett koppla på sin bil, men det gör att du får bara köra i max 30 km i timmen. Släpfordon däremot kan man dela in i lite olika grupper. Men det som är intressant för oss är att dela in dem lätta släpfordon och tunga släpfordon. Vi får köra lätta släpfordon på ett B-körkort, men inte tunga släpfordon. Så, vad är då ett lätt släpfordon? Jo, ett släpfordon, eller släp som jag kommer att kalla det här efter har på samma sätt som en bil en tjänstevikt, en maxlast och som tillsammans är släpets totalvikt. Om ett släp är lätt eller inte det har att göra med dess totalvikt. För att ett släp som har en totalvikt på 750 kg eller lägre är alltid lätt. Skulle det däremot vara så att släpets totalvikt är mer än 750 kg så måste vi kolla vad bilens totalvikt är. För då får det nämligen det inte tillsammans ha en totalvikt på över 3500 kg eller 3,5 ton. Så beroende på släpets totalvikt så behöver vi tänka på vilken bil vi kör, eller så behöver vi inte tänka på det. Här ska vi titta på tre exempel. Här har släpet en totalvikt på 750 kg. Alltså behöver vi inte undersöka mer, det är alltid ett lätt släp. I det här fallet däremot, så har släpet en totalvikt på 1000 kg. Då beror det på vad bilen väger. Bilens totalvikt är 1490 kg. Tillsammans är det då 2490 kg och inte över 3,5 ton. Alltså är det ett lätt släp. Vi tar och tittar på ett till. Det här är samma släp som förra gången med en på 1000 kg. Men då måste vi titta på bilen igen. Den här gången använder vi bilen från filmen om vikter på en totalvikt på 3,5 ton. Tillsammans blir det då 4500 kg, vilket är för mycket. Det här är inte ett lätt släpfordon och det får du inte köra på ett B-kort. Däremot så kanske ni ser att bilen är fullt kapabel att dra mycket, mycket mer än så. Som ett BE-körkort, då du får köra tunga släp, så får du köra den här bilen med mycket, mycket tyngre släp. Faktum är att du får köra den här bilen med den lilla bilen från förra filmen. Med ett släp med en totalvikt på 3,5 ton. Med den här bilen själv på släpet och du har till och med lite vikt över så du kan både få med svärmorskatt och matvarorna. Men om du inte har BE-kort då? Så länge släpet har en totalvikt på 750 kg så är det alltså lätt. Det betyder att om bilen väger mycket så kan båda överstiga 3500 kg utan att det är några problem. Men så fort släpets totalvikt är mer än 750 kg så måste man alltså se till att det tillsammans inte har för hög totalvikt. Oavsett om det är ett kilo mer eller flera hundra kilo mer. Allt det här är bara vad ditt körkort ger dig rätt att köra. Men bara för att du får köra så tungt så betyder det inte det att det är säkert att bilen klarar av det. Det är nämligen begränsat på vad din bil och kopplingsanordningen är konstruerad att klara av. och det här kan du se sen på registreringsbeviset. Här kan du läsa vad det högsta vikten på släpet får vara. Och det här är då bruttovikten de menar eftersom det här har att göra med vad kopplingsanordningen är konstruerad att klara av, inte din kompetens. Kör man med tyngre än så här så kan det skadas och gå sönder, vilket kan bli mycket farligt om något händer ute i trafiken. Tittar vi sen vad bilen är designad att klara av så ser vi att det tillsammans inte får väga mer än 2520 kg Samma sak här Det är bruttovikten de menar för det har ingenting att göra med din kompetens utan vad bilen klarar av för att kunna köra säkert Så tittar vi på den här bilen så ser vi att Bil och släp inte får ha en bruttovikt på mer än 2520 kg samt att släpet själv inte får ha en bruttovikt på mer än 1000 kg. Så sammanfattningsvis på ditt körkort får du köra lätta släp. Det vill säga de som har en totalvikt på 750 kg eller att bilen och släpet totalt inte har en totalvikt på över 3500 kg. Sen måste vi kolla så att bilen orkar med det genom att titta på registreringsbeviset. Där kollar vi så att inte släpets bruttovikt är för hög för kopplingsanordningen. och att bil och släp inte har för hög bruttovikt för att bilen ska kunna framföras säkert. Så! Det var det. Kör försiktigt!